Där, ja. Det är många gånger man har ett elverk som medan är 2,2 kVA den här elverket. Och där kör de en handputs på 800 watt. Det fungerar. Den är en seriemotor i. Men jag har en bandputs som är 800 watt, men där är en kondensator. Och då får vi induktiv belastning, så i starten då startar jag inte med den här, då får jag större elverk faktiskt. För det drar så pass mycket, det slår bak ut direkt. Seriemotor då som vinkelslipare och det här, vet du, det kan du köra på även på likström, för det går ju strömmen igenom hela linningen, va. Man är en seriemotor, men så fort det blir en motor med en kondensator eller transformator så får man induktiv belastning. Och det där, det är så nämligen att en spole, den gillar inte växelström. Så det är därför det sparkar bakut väldigt bra faktiskt, för att då måste den ha större effekt. Det går liksom inte att komma med sånt här litet elverk och tro att den ska köra någonting. Någon kompostkvarn eller någonting som har en motor som inte är en seriemotor, för då går det inte liksom. Så det är många gånger jag stöter på det att de har, köper ett sånt här litet, vet du, och det fungerar inte alls. Det går inte. Det går ju bra kanske till lite kaffebryggare och lite belysningselement och sådär. Och en liten vinkelslip eller borrmaskin, det är ju alla okej. Men så fort det blir frågan om en elmotor som har en kondensator eller ett lysrör, där sätter en drossel. Och det är likadant det är på ett lysrör. En 18 watts lysrör kanske tar 100 watt i starten, va. För att det är ju som jag säger, att det är ju så fort det är frågan om en spole eller så, så fordras det krafter till det. Och då får man upp på elverkena direkt. Så det där, det är, det går att köra lite grann. Det är lite småhandverktyg på randen. Men det är ju inte som jag säger för att köra några större sågar eller så. Det går inte. Då får vi upp i dimension. Jag ser ju det här varenda gång. Den köper för litet. Den köper det sånt där, vet du, och tror att det går. Det går inte. Tänk på det när ni köper. Köp hellre för stort än för litet.